där ska hon uppsätta. SFO på fans. Plusseplatsen på fans. Vem är man inte? Väldigt. Oh, he's going good. He's going well. Vem är plussen att till Nicke Pöre. Läkta här om ej. Kan han lasta rätt lägen to. Fader kompon. Selva mannen och Frankrike uppsätta. En av som är den inne. Okay, the man on the first position, check this man out, it's a 14 number, it's Ricky van der Dingenberg. Ricky van der Dingenberg, now we have Ian Shaw on the same position for Great Britain, but still on three, here's a 1-1-3, 1-1-3, might be Conor Shaw from Germany, but still leading the pack here, following team from the Netherlands, and it's Ricky van der Dingenberg, and Ricky van der Dingenberg, hij schrijft hier vandaag de zege op zijn naam in de eerste kwalificatiemarge. Yeah, who's thinking the whole shot?